God morgon från Paretodesken fredagen den 24 februari. Vi hade en ganska volatil session i USA igår som slutade i positivt, positiv performance för S&P var upp 1,5% och Nasdaq upp 0,7% efter att ha startat ordentligt svagt Marknaden håller fortfarande på att smälta lite med de här budskapet som vi fick från eh, FOMC Minutes eh, som kom ut i onsdags så vad det kan tänkas innebära för, för fortsatta räntehöjningar. Vi har satt en väldigt, sett en, en ordentlig ökning av yields under februari och det har, har haft en negativ påverkan på börserna. Det blir spännande att se, vi får mer datapunkter idag som kan påverka den här situationen, så det behöver vi följa ordentligt. Då. Från oss idag så har vi haft Billerud på morgonmötet och med mig för att prata om Billerud har Alexander Vilval. Ja, exakt, vi pratade Billerud. Eh, vi börjar väl att konstatera egentligen att det, vi är inne i en svag period eller eh, cykeln. Eh, alltså produktionen generellt sett för industrin är på väg ner, vi har, vi har liksom press på volymer. Vi har också press på priser som, börjar, som fortsätter egentligen här i Q1. Då. Och lagernivåer har varit rätt höga. Sen kommer det här svänga så smått, men vi tror att in i q så kommer det fortsatt vara lite sämre. Och det är väl liksom den typen av guidning som bolaget själva har pratat om. Då. Så att det, det, är, det är backdrop. Och sen så, det som har hänt i Billerud det senaste året, det är ju förra årets stora förvärv i USA. Och när vi liksom utvärderar det lite så kan vi konstatera att man går tillbaka lite mot en mix som lite mer liknar hur Billerud såg ut innan Korsnäs, det vill säga att under Billrud-Korsnäs-perioden så var ju vätskekartongen liksom dominerande del av salesplitten och nu kommer den ner en del igen med tanke på då eh, pappersproduktionen i USA som, som kommer in så att eh, när vi tittar på värderingsmässigt vad är det är för cyklisk profil på det här bolaget nu så har risken, cykliska risken ökat igen och då, då tycker vi att man kanske kan motivera snarare något lägre multiplar på bilder som det står och går idag. Sen så kom temat inför 2023 var såklart om eller när de tar investeringsbeslutet i USA om att konvertera de här maskinerna. Och då, då, då kan mycket möjligtvis synen blir en annan och mer positiv, men, men det, det är något vi inväntar, så att vi, vi har framförallt tittat på bilder hur det ser ut idag med de tillgångar de har och det de faktiskt producerar. Och man ska ha i åtanke att de här bitarna som de köpte i USA, det är det som har performat bäst egentligen, absolut, också. så att det, det har ju sett bra ut. Bra. Vi fortsätter att ha lite slutet på rapportperioden, ungefär 90 procent av, av bolagen i S&P 500 har rapporterat och vad man kan säga är att Vinstförväntningarna har kommit ner under rapportperioden och de fortsätter att justeras ner för Q1 och Q2. Sen är förväntansbilden på en ganska stark återhämtning under andra halvåret. Och det här implicit indikerar ju en ganska mjuk landning då. Så det är någonting som också är intressant att följa framöver. Men kommentarer från bolagen har överlag varit åt det negativa hållet, åtminstone för, för de kommande två kvartalen. Så vi kommer se fortsatta vinstfall under första halvåret 2023. Det var allt från oss denna fredag. Ha en bra dag och en trevlig helg och hörs vi igen på måndag. Tack!